Ah, crap, jag seglar ju rätt på den här jävla mjågen alltså. Nu är jag rökt. Au! Fuck, där var jag rökt. Oh, du har en bakom dig. Jag ser det. Åh, oh, schysst. St. Louis har skett på dig. Va? Min ja. Han lyckades skjuta på dig. Jag låter han gjorde. Idiot. Bra träff där, Fassax. Fortsätt att gira höger, Vippe. Så du får en bred sida mot han. Jag får hjälpa honom också. Snyggt. Skjut lite AP på han så sänkte han snabbare. Oj, vi vann! Vi vann! Det går bra nu. Jag var inte sämst igen. Nej. Ja. Och 10 000, över 10 000 i skada. Så det, det tar sig. Så 700 experience. Jag killar på den igen då. 300 experience till så har jag mitt battleship. Nice. Ja, jag har låst upp Kavachi. Nu ja. jag låter tvåan ligga kvar där så länge. Ska vi se port. Kik hur man behöver man igen då. Hur mycket av Vippe då tills du får, kan få gå vidare från Eiren då? 600. Ja, det fixar vi. Ja, herregud, det har vi gjort från handvändning nu. Ja. Det är nästan som man hämtar en öl till, tror jag. Yes, då ska vi se. Oh, stands beside me, där är Shikuma. Och Vippe står, nej jag åker ner till dig Vippe. Eller ja, på sätt och vis i alla fall. Det är ditåt jag vill gå. Där är det den, ja. Och en St. Louis där. Thank you.
kan träffa kanske. En träff. Och satt han i brand. Två, tre träff. Jag hade en träff. Det var Citadel, så det var ganska trevligt. Ja. Citadel-träffar är alltid trevliga. Jaha, han gick där, men det var annat jävla... Till St. Louis. Jaha, det där var ju snyggt. Meja rätt upp berget. Jävla tur han hade då. Där var han borta. Regira. Sitter väl critical damage. Det är bra. Det är jävligt bra. För det gör ju ett par tusen damage på liksom en smäll då. Det. Men dö då, fan. Åh ja. Enemy cruiser founder. Nej, så går det inte igen. Nej, inte gå på grund, inte gå på grund, inte gå på grund. Södra flanken rensad. Hits du sitter där igen. Snyggt, Vippe. Mycket bra. Jag är nöjd. Fortsätt så. Det ger XP det. Nog för att man får mer XP i random battles än i co-op, men co-op är väldigt bra. Man tränar och... Alltså man kan se co-op som träning. Jo, men det gör jag också. Nu hade han inte mycket kvar. Och där dog han. Två katoris kvar, men de är... Är de uppe i dem? Akta du kör fast i linjen. Jag vet. Ska du komma ända dit bort då? Jag kommer bort dig. Fan, helt oskadad nu ska jag. Det är inte jag, jag har bara 700 liv igen. Ja, vi ser. Här har vi en katori som är halvdöd också. Han är snart död. Jag kommer nog inte hinna få något bo. Kanske, kanske. Ja, där dog han. Nästa är 6 km bort på andra sidan berget där.
Jättekul som mina. Vilka är nakenbilder nu igen eller? Nej, toppen luktar getpung. Alltså vet du, har du varit under min pung och sniffat? Nej, jo, men du har väl fortfarande inte varit under min pung och sniffat? Nej, men den kommer ju sätta sig upp det. Hej då. Grymma. Yes. Jo, som Ina, jag vet det. Härligt, härligt. Jag gjorde bara 12, 13, ja, typ 13 och 9, 14 000. Jag gjorde 30 000. Do-di-di-di-di-di-di. Experience. Tar sig. Precis. En till ska vi byta, kan vi byta till tvåa nästa gång. Ja, härligt. Då kommer jag, kan jag komma upp på till trea till och med. Ja. Ja visst, ja, visst, det ska ju vara värst. Agnes heter hon. Som mina. Agnes. Nästan rätt. Det var på A i alla fall. Inte den enda ö. Va? Är det en karta utan någon, någonting? Ja, det är Open Sea. Öppet hav. Mhm. Gäller att fokusera eld då. Precis. Då ska vi se, vart står ni åt? Ni står där. Jag tycker vi sneddar lite grann utåt vänster. Okej. Okay. Okej. Okay. Mot trelinjen typ eller? Ja. Ja. Då kan vi rikta i princip alla kanoner åt motståndarnas håll. Det är den första hittade i alla fall. Han är precis utanför min view range. Ja, alla är utanför skottet i range. Ja, det är han nu, men han är utanför med en och en halv ruta liksom. Ja. Agnes är det bra med, hon ligger och sover. Så att hon har blivit tillfrisknad från febern, så imorgon ska hon på dagis. Fan. Ja, faktiskt. Men det var ju jag som fick gå hemma i 2 dagar. Inte för att jag klagar över det ännu än. Lät så alldeles nyss. Hur gammal är hon? 2 år och 3 månader drygt. Hur gammal är jag framme? Ja. Oh, han avlossar mot mig. Han... Allt missar. Och så tar du 100 år och laddar. Han träffar mig. Träffar. Tog hans propulsion. Tog en hans kanoner.